Det här är alltså dokumentären En dag i Valeskas liv. Hon har skåp nummer 32. Där står det 32. Vi skulle fixa boken. Hur ser den då? De är alltså nu försenade, men tyvärr på grund av korrupterade och idiotiska lärare får inte jag följa efter in. Du kan hänga med upp, Hjalva. Målet är tydligen väldigt surt. Eller... Ni kan säga att ni fixade sig. Alltså filmar du det i Och nu går hon alltså in på lektionen. Nej.